soutien. Kan ni inte bara säga den där grejen? Nej. Ja, här kommer hon ut. Thank you.
av alla låtar vi inte borde missa. Men det märktes inte. Typ. Ja, det som var det coola var det här att man inte kom som sista låt. Så här kom vi ju mitt i allt. För att vi vill visa liksom att det var en av andra. Så nu fortsätter konserten.